Skulle du inte bara säga nej, det är slut med World of Warcraft nu? Kan han ta livet av sig? Jo, men det vore ändå en vacker symbolik att han hänger sig själv i World of Warcraft, så att säga. Cold turkey, va? Du vill ju inte det. Inte helt helst. Det skulle inte vara bra att liksom satsa allt på Sandra. Måste du tänka på det svaret? Vad är det här? Jag höll på att säga, kan man inte kombinera? Men det har du ju inte lyckats med riktigt. Det är precis det du inte har lyckats med. Nej, det är precis det du inte har lyckats med. Vad säger du, Sandra? Alltså, han får jättegärna spela, men inte så mycket. Alltså, som man begränsar till någon timme eller två om dagen bara. Om dagen då? Ska det vara en timme eller två om dagen? Alltså, är jag i skolan får han jättegärna spela. Det är skit jag i. Ja, men då kan han ju söka jobb istället. Ja, sant. Eller spela minigolf. Gå ut och springa, träffa vänner. Jag skulle nog nästan vilja påstå att hellre sluta helt än att dra ner på det, tror jag. För annars så är det så, ursäkta uttrycket, så jävla lätt att hamna här igen. Alltså. Yes, uninstalled. Ska du se hur lång tid det tar? Nu är det borta. Är det borta nu? Mm. Ja, World of Warcraft, The Burning Crusade, Wrath of the Lich King, Kataklysmen, Mists of Pandaria. Då gör vi så här. Nu sticker vi direkt till närmsta bro. Vi hämtar lite stenbubblingar. Pandan och allt annat skit här i ska bara dränkas. Stolt över det.